Som sista del av den här trudemodellen av elektronkonduktivitet som är den första delen av hela kapitlet 8 ska vi se på värmekonduktiviteten och vad trudemodellen säger om det. No, vi konstaterar redan i tidigare kapitel att i metaller så domineras värmeledningen av elektroner för att elektroner rör sig mycket snabbare än atomer eller fononer och då är det naturligt att det kommer faktiskt från de fria elektronerna den här största bidraget i värmeledningen. Helt allmänt så definieras värmeledning som en proportionalitetskonstant mellan gradient i temperatur och sen den här värmeströmtätheten. Där är naturligtvis liknande ekvation som vi hade då vi behandlade värmeledningen från fononer. Nu ska vi vidare betrakta energin, alltså termiska energin som anknyter till den här värmeledningen. I det här fallet är det då elektronernas värmeledning och vi säger att energin vid en viss temperatur är en funktion av dessutom då temperaturens x-beroende för att nu tittar vi då på en temperaturgradient. Så om vi nu har elektroner vid x så de måste använda som ett håll, som det håller där temperaturen är högre, så de här kolliderar vid x minus vt, där då v är elektronernas hastighet och tau är den här medeltiden mellan kollisioner. Och då har de den termiska energin som kommer från den där tidigare kollisionen, alltså från då den tidigare positionen x minus v tau. Men nu om vi tittar på en viss position x så kommer då hälften från höger och hälften från vänster och då så kommer det antal 1 per 2. Och de här elektronerna som kommer från ett håll så bidrar då V gånger 1 per 2 gånger epsilon, alltså den här energin som kommer därifrån. Sen de som kommer från andra hållet så är det uttrycket samma utan att vi har ett minustecken för att vi har ett hastigheten är motsatt riktnad och sen har vi ett plustecken här för att det kommer från, då, från andra hållet. Så då får vi att hela den strömtätheten är då intensiteten gånger hastigheten gånger den här skillnaden mellan energierna på de där två punkterna. No, nu för att komma vidare så gör vi en Taylor-approximation. Och det kan vi bra göra för att x är då en makroskopisk koordinat medan det här v tau är då en mikroskopisk storlek, alltså den här vägen då rör sig, fria vägen den som de här elektronerna rör sig mellan kollisionerna. Nu kan vi säga att t vid punkten x minus vt är ungefär t vid punkten x minus vt dt per dx. Så det är bara första termen i en första två termerna i en Taylor-serie. No, nu är sen frågat vad är det här dt per dx. Men det då måste också vara litet över det här avståndet v tau för att det är då ett litet avstånd. Och vi kan då göra en annan Taylor-approximation i energin kring den här punkten. Det vill säga här gör vi den här första Taylor-approximationen som vi just gjorde. Men sen konstaterar vi att den här termen är då också liten. Det vill säga, nu kan vi säga att den här energin som är en funktion av den här temperaturen. Så där kan vi göra en Taylor-approximation på energin. Och det här är då två första termerna i den Taylor-approximationen i sin tur. Det vill säga, här har vi Taylor-seriens derivat av energi. Yes, och som fysiker så är vi alltid glada. Vi har just gjort två Taylor-approximationer mycket snabbt efter varandra. Vi gör då de här båda och gör det här då både från energin från ena hållet och energin från andra hållet. Och det här blir naturligtvis samma sak utan en teckenskillnad. Och sen sätter vi in i den här ekvationen för den här värmeströmmen JQ. Och om vi då här sätter in de här två termerna så ser vi då att här cancellerar då E av T vid E av temperaturen vid punkten X och där så de cancellerar.
de här två termerna är lika men med motsatt förtecken. Och så där har vi minus och där har vi minus. Så då blir det två gånger minus, det vill säga den här tvåan, halvan där framme faller bort. Så då får vi ett relativt enkelt uttryck för det här. Och där var då ett endimensionellt fall. Men nu kan jag säga då att för att medeltalet av hastigheten i kvadrat i en dimension är då en tredjedel av den i tre dimensioner, så kan man generalisera det här till en sån här strömhet här. Det är då samma sak utan att vi har då faktoren, kommer en faktoren tredjedel när vi går över till den medeltalet av den tredimensionella hastigheten. Och dessutom den här derivatan här, dt per dx, och nu tar vi y och z-koordinaten, så den derivatan blir då naturligtvis en nabla, den tredimensionella derivatan. Och här så kan vi konstatera att i det här uttrycket så här, så det här n per v gånger d per dt, så det är ju per definition elektronernas specifika värme i en klassisk approximation. Och kan vi skriva det här som en funktion av specifika värme för de här. Och nu om vi jämför med den här definitionen vi hade för värmeledningsförmågan där vi definierar att den där värmeledningsförmågan kappa, att det är prefaktorn mellan J och nabla T, så ser vi då att värmeledningsförmågan i Drude-modellen för elektronerna har det här uttrycket. Vi ser här är då V är då elektronernas hastighet i tre dimensioner och tau är då medeltiden mellan kollisioner och CV är då värmekapaciteten. Och nu om vi jämför det här med den elektriska konduktiviteten som vi har här tidigare och den termiska konduktiviteten så får vi kappa per sigma där då sigma den elektriska konduktiviteten så får vi ett sånt här relativt enkelt uttryck för det hela. Så här so far so good men nu är det då frågan att vad är de här elektronernas bidrag till det här specifika värmen? Nu när vi tänker att det är en gas så kan vi som enklaste möjliga approximation säga att de här kanske de här elektronerna är en idealgas så inte växelverkar med varandra och då skulle ju klassiska ekvipartitionsteoremen gälla som säger att vi har att värmekapaciteten är ett halvt NKB per frihetsgrad och nu har vi tre frihetsgrader i rymden så där skulle bli tre halva NKB. Och å andra sidan så vet vi att ett halvt mv kvadrat för en idealgas är 3,5 kbt för medelhastigheten i partiklarna i idealgas. Så om vi sätter in det här så får vi ett sånt här relativt enkelt uttryck för kappa per sigma. Och nu så konstaterar vi att det här är ju mycket, mycket enkelt egentligen för här är ju att det har vi bara elementar där konstanter kvar och temperaturen. Vi har inget beroende av metallens detaljerade egenskaper. Så det säger då att om vi sen nu dividerar det här med temperaturen så säger vi då att storheten per kappa per sigma t, så det borde vara en konstant helt enkelt för alla metaller och alla temperaturer. Det skulle vara ungefär 1,1 gånger 10 minus 8 watt ohm per kelvin kvadrat. Det här är en empirisk lag som heter Wiedemann-Franz-lagen. Och det här är vad som är kvalitativt rätt, det vill säga det här är ungefär, den här storheten är faktiskt ungefär en konstant i många metaller. Så Drude-modellen får kvalitativt rätt resultat. Men om vi faktiskt jämför med världen så blir det inte riktigt lika bra. Det vill säga, om man tittar på det här kappa per sigma t, så enligt Drude-modellen så borde det bli de här enheterna 1,11 och nu ser vi att värdena som faktiskt fås, alltså de här värdena här är det vid 273 kelvin och här vid 373 kelvin, alltså 0-100 grader Celsius. Då ser vi då att värdena är ungefär konstanta i alla metaller och ungefär oberoende av temperaturen som då stämmer, men de är en faktor 2 för stora. Det vill säga vi verkar ha ett faktor 2 fel här.
En historisk vitsig anekdot är att när Drude själv gjorde den här härledningen så han gjorde ett faktor 2 fel i sin härledning och fick då nästan exakt rätt resultat, 2,22, då för de här storheterna. Och det verkar då stämma perfekt och han var naturligtvis nöjd och glad. Nå, stämmer det här egentligen? Alltså vi vet att det är en faktor 2 fel, eller verkar vara, men så verkar det mycket värre. Det vill säga det här antagandet att elektronerna ska ha värmekapacitet 3,5 NKB. Så det här har aldrig observerats. Att om man mäter empiriskt elektroniska bidrag till specifika värme så är det mycket litet. Och orsaken till att det här är då fel, alltså att det här är fel, men ändå får Drude det ungefär rätt. Och det visar sig att det är 2 fel i den här härledningen. Det vill säga att vi hade en annat antagande att 0,5 MV² eller 3,5 KBT, alltså att elektronerna ska vara klassiska idealgaspartiklar som ska ha den här medelhastigheten. Det här gäller inte heller. Det här är också fel. Och det visar sig att de här 2 felen, alltså det här felet och det här felet, att de är båda ungefär av storleksordningen 100. Men de är på olika delar av den här uttrycket, det vill säga de cancellerar nästan perfekt. Så kvar vi då bara, fast vi har 2 fel på en faktor 100, så kvar vi bara en faktor på ett fel 2. Alltså Drude hade stor bra tur när han härledde sin lag och fick ungefär rätt resultat trots att det var stora fel i de här mellanstegen. Orsaken man vet är att det finns andra effekter där man inte får den här cancellationen. Och en sån effekt är Seebeck-effekten. Den Seebeck-effekten är helt ett allmänt namn på en effekt att om man mäter värmekonduktivitet så har man ju en föremål som har en temperaturgradient över sig. Vi kan tänka oss att vi har till exempel en cylinder, mycket fotritot här och sen har vi då en temperatur som är högre i ena än den andra änden. Och när man har ett sådant här system så kommer det att elektronsystemet vara i imbalans om man sätter på den temperaturgradienten. Och det som det händer är att man har en elektron, olika elektrontätheter i ändarna av de här staven. Det vill säga man har mera elektroner i den ena än den andra änden. Och då kommer det att existera ett elektriskt fält som är riktat mot temperaturgradienten, det vill säga att elfältet går åt motsatt håll. Och det här är då en termoelektrisk effekt som kallas Seebeck-effekten, en experimentobserverad effekt. Och den beskrivs då att man säger att den här elfältet som genereras är någon proportionalitetskonstant, en negativ koefficient som kallas då den termiska effekten. Nämnas kan att det här termoelektriska materialet måste vara intressanta i forskning om man kan till exempel bygga kylskåp av dem. Den här gradienten är inte hemskt stor men att man kan åstadkomma en sån här gradient och vad heter det då, bland annat kyla ner saker med hjälp av det. Men okej, nu kan vi ta Drude-teorin och se vad den säger om Seebeck-effekten. Så att vi tittar på genomsnittliga hastigheten i en punkt x som uppstår av den här temperaturgradienten och nu har vi en liknande resonemang som tidigare att vi har hastigheterna vid x minus vt och hastigheterna minus hastigheten vid x plus vt och nu kan vi göra en liknande Taylor-approximation som för en stund sen och vi får då att det här uttrycket är minus tau v gånger dv per dx. Och sen det här kan vi konstatera att det är vdv per dx är ju samma som derivaterna av v² per 2. Nu kan vi generalisera det här som tidigare till 3 dimensioner så vi får en faktor en tredjedel för den medeltal av den tredimensionella hastigheten. Och då får vi att det här hastigheten som anknyter till Seebeck-effekten ska vara andra derivata av hastigheten med avseende på temperaturen gånger nabla tau. No, sen den genomsnittliga drifthastigheten, så det skulle då ha det här uttrycket. Det här är då samma uttryck som vi hade tidigare för elektrisk konduktivitet. Alltså när vi hade resistansen. Och då är per definition här för Seebeck-effekten så det är elfältet E är då Q nabla tau. Och jämvikt så ska de här två hastigheterna vara lika.
Och då får vi ett sånt här uttryck därifrån man kan då lösa det här Q, alltså den här CB-koefficienten. Och om man löser ut det härifrån, här så får bekvämt nog så nablatauna försvinner och vi får ett bunt med uttryck. Nu kan vi använda det tidigare resultatet vi hade för mv kvadrat per 2, som vi då sa att det var, Grudemodellen sa att det var 3/2 kvt. Och då får vi ett mycket enkelt uttryck kb per 2e som får ett sådant här numeriskt värde. Och det här är då faktiskt ungefär två storleksordningar för stort. Experimentella värden på det här CB-koefficienten är ungefär 10^-6 volt per kW. Ja. Och orsaken att det här blev fel är att vi använde det här Drude-antagandet 1/2 mv kvadrat är lika med 3/2 kbt. Men vi behövde inte det andra felaktiga antagandet. Så nu får vi inte en cancellation och då får vi faktiskt ett fel på en faktor 100. Så, vi såg att Drude-modellen fungerar i vissa fall och ger kvalitativt rätt resultat i en del fall men kan ändå också ge mycket stora fel. Orsaken att vi ändå har spenderat så mycket tid med den här Drude-modellen är att inte bara fysikhistoria utan för att en del av de här resultaten som Drude-modellen ger så kan mycket enkelt korrigeras till att ge nästan helt korrekta resultat. Och den modellen som gör det är Sommerfelds metallteori, det är en annan fri elektronteori. Vi har alltså två fri elektronteorier, Drude-modellen, Drude-teorin och Sommerfelds teori. Sommerfelds teori så korrigerar en del av felen och ger mycket bättre resultat. Men det ska vi ta i nästa video i detalj, den här Sommerfelds teorin.